kom in där. Och det är skott i mål som har kommit till de heta lägena. Vi kanske får se en repris där. Det blir straff här i alla fall från Falun. Forsell skånska flåren. Tänkte jag säga, men det är Bergman faktiskt. Och det är mål där bak alltså, Falun försvarar. De står packade som utvisning på Ljusdal. Erik Olsson som åker ut. Michel Svershnikov mot Faluförsvaret. Kliver rakt igenom och spelar ut snyggt. Noah Jäkne som är fri. Rundekeeperna i mål. Noah Jäkne, vilken assist av Michel Svershnikov. Fyra skyttar uppställda. Bollen kommer in. Stadepoli Sundin som skjuter i mål. Han stänker upp en handledare i taket. Här då, Tobias Andersson med bra fart. Spelar in snyggt. Och så har vi en offside-blåsning. Den där såg väldigt tveksam ut. Kan vi få en liten repris på den också kanske? Här då, Elias Svartsve kommer långt. Oj! Så har vi en ordentlig kapning där. Jag ser inte vem som får. Ljusar har ju haft problem med straffslagen under ett par säsonger. Men den går i mål. Kasper Ekström. Bollen kommer in här. Stalle på andra skjuter i mål. Det är mål. Är det Mattias Blom? Får han fart under grejerna. Vidare till Noah Jäkner. Så kliver vi in i straffområdet. Låt komma. Skjuter i stolpen. I stolpen.